That's your middle, so middle-ish. Middle-ish. Jag måste ta med min halsinne med en gång. En riskastrull liksom. Ja, det har ni. Medverkare i filmen är en katt. Ja, men du vill inte visa det, för du vet inte att det är katt. Ja, och så håller mamma på att hålla själv och vara med och besitta. Ja, men det ska få platta lite då. Först så tar man korven. Man kan ta det, men jag tror inte jag har det. Kolla. Jag vill. Ja, kom
Ja, det ser gott ut.
pratar om dig, älskling. Så, ska jag riva i lite ost. Sen är den klar. Är det lilla katten? Siggan bara, vad fan gör hon? Katten, katten, jo katten. Korvkärlen. Pasta. Pasta snart.
jag smakar allt över en. Det var inget jobbigt. Yeah.
Jag tror att jag ska se på fanatisarna.